Tja, välkommen till Över ett glas. Idag ska vi testa en guldkällan. Ni känner väl alla igen den ljusa som är mellisen där. Jag har inte prövat den här. 9,50 kostar den, 5,7%. Den är spendrupstillverkad i Dalarna, Ludvika kommun står det. Så jag antar att den är gjord i Kopparberg, på Kopparbergs bryggerier där. De har ju köpt upp det, som ni kanske alla vet. Jag har mitt halvskitiga toalglas idag och jag har inte min vanliga skärbräda, så det kommer upp i nivå, så att ni får hålla till godo. Det måste inte vara så jävla seriöst jämt. Det viktiga är att vi får dricka lite öl, eller hur? Lager, klar, mycket fina bubblor. Ser ni, soligt och jävligt ute också. Varför? Lägg av. Vad ska vi se? Det här guldkällan, det var ju alltså Åbros märke fram tills, vad skrev jag, 2013. Då köptes märket upp av Spendrups helt enkelt. Den vita klassiska har vi testat, men den är en krona billigare och den är väl, jag kommer inte ihåg den, väldigt svagare också. Så ska vi passa på att skälla lite på Systembolaget. Vi har några systembolag som ligger nära, men vi har ett som brukar vara bra utbud på. Jag åkte in och tänkte att det måste finnas något nytt. Inte en rolig ny öl på elhyllan hittade jag. Ingenting. Jag kunde köpa massa gamla godingar och saker, men jag vill ju ha nya saker. Ja visst, det var några dagar innan släpp, men vad fan, kom igen. Jag bara tänkte, men kan vara någon jag kan pröva? Hela jävla hyllan med, ja det fanns några surisar, men jag är inte så inne där, så att där hoppade jag över några, absolut. Där kunde jag tagit någon. Ingen mörköl, ingen stout, ingenting, ingen IPA, inget nytt hittade jag som jag kunde välja. Ja, jag tänkte, jag går väl till lagerhyllorna då. Ja, och där hittade jag några som jag inte hade testat. Så det fick bli några skittråkiga lager. Så det kommer bli lagerbonanza i några avsnitt här. Jag hittade en alkoholfri som jag är jävligt intresserad av. IPA, soda eller vad det är från Göteborgs soda. Tjosan, den är jag sjukt sugen på. Den är mer intressant än de här lager som jag har. Men nu tar vi den här guldkällan. Hej! Det är ingen idé att dofta. Jag är ute och det är väl en lager. Luktar starkare. Skål. Ja. Det kunde ha varit vilken starkare som helst. Ja, vad sa vi? 9,50, en 10 för en 5,7. Ja, det kanske funkar. Det kommer sälja på bolaget eftersom alla är rudis. Ja, visst. Och den är inte äcklig. Men det är ju inga att hålla i när det blåser. Som nu till exempel. Bira. Bira. Ska du hämta bira? Hämta biran. Jag tar den. Hämta ölen. Hämta burken. Nej men burken sa jag. Hämta burken. Apport. Nej. Trög huvud. Ska vi se vad bolaget säger om den här då fantastiska sensationen. Maltigslag med... Ja där, apport. Jag tar den då. Hepp. Du kunde ju det där en gång i tiden. Jag lärde ju henne att apportera öl en gång i tiden. Det verkar ha tappat. Det får vi träna. Maltig smak med inslag av ljust bröd. Timjan, citrus. Timjan? Timjan och ljust bröd. Inte timjan, inte ljust bröd. Lite maltighet såklart. Som ett mellanting mellan de bästa lagerna och de vanliga. Det skulle jag vilja säga. Serveras vi 8 grader? Nej, så kallt som möjligt. Till inte allt för kraftiga rätter, fisk eller kött. Och där har de också fel. De här kan du absolut käka till, eller käka, dricka till vilken mat som helst. Det är en matöl skulle jag vilja säga. Mat eller fylla, men dra! Snittet på Untappd 2,6. Snålt, som sig bör. Ratebeer 2,38. Snålt,
som sig bör. Stil 25. Samlad 8. Stilen 25 kan jag köpa. 8 i samlad. Alltså 8, då ska det vara skitdåligt. Skitdåligt tycker jag den inte är. Den är inte bra, men... ja, vad ska jag hysta in den här på? Jag kör en 2, en 75. En 75 kör vi. Sen gidrar vi inte mer med det. Ajöken!